100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet, galopp för Floris Baldwin. Bra öppnare nummer 2, Chelati Cat. Utifrån laddas 3, Racing Mange. 2, Chelati Cat. Behåller ledningen med Racing Mange på utsidan. Utifrån ser vi 5, Husu 8, Ekuri. Det är vida spår. In i den första svängen är det 2, Chelati Cat som behåller ledningen. Ner i ryggen på ledaren, Racing Mange. Husu som första häst i andra spår. Är fortsatt i tredje nummer 8, Ekuri. Det som femte nummer 6, Eitos Kronos. 2, Chelati Cat. Med Husu snett på utsidan. Fortsatt i tredje nummer 8, Ekuri. Idé. 2 Chelati Cat och Gabriel Gellormini. Nu på utsidan 5 Who's Who. 500 meter har gått på 1.06,7. 1.06,7 första 500 och Who's Who har tagit hand om ledningen med 1500 meter kvar till mål. Som tredje på innerspår ser vi Racing Mange som fjärde nummer 8 Ekuri Idé. I den nästa rygg Eitos Kronos fram invändigt 9 blir du Jerez. Som tredje häst i andra spår nummer 4 Delia du Pomeröde bakom avslutar 10 Verri Kronos. Som första häst i andra spår ser vi alltså nummer 8 Ekuri D som ger rygg till Eitos Kronos och Delia du Pomerö. 5 Who's Who passerar strax 1000 meter. Vi passerar 1000 meter på 1.10,5. 10,5 med första varvet i Paralympiatravets final. Vi är strax inne på slutvarvet med Husu och Ekuri D där framme. Chelati Cat finns i rygg på ledaren. Som andra häst i andra spår ser vi Eitos Kronos. Tredje utvändigt för den fransyska gästen Delia de Pomerö. Fjärde utvändigt där sitter Erik Adelsson med 10 Verri Kronos. Tredje invändigt för 3 Racing Mange. Bledu Jerez och Floris Baldwin avslutar på innerspåret. Men med 700 meter kvar till mål är det Husu. En längd före nummer 8 Ekuri idé. När kommer 4 Delia du Pomerö och Eitos Kronos angrepp? Det kommer nu. Vi passerar 1500 meter på en 11,7. 5,50 kvar till linjen. Husu Mäcker idé på utsidan. Eitos Kronos drar tåget i tredje. Med det bakom nummer 4 Delia du Pomerö. I rygg på ledaren 2 Chelati Cat. Tredje invändigt 9 Bledu Jerez. 5 Husu får nu press av nummer 6 Eitos Kronos genom slutsvängen. Frankrike är det bakom genom Delia du Pomerö och Chelati Cat. Husu får massage av 6 Eitos Kronos. Johan Untersen kollar bakåt. Han ser nu Delia de Pomerö i tredje spår. Eitos Kronos har väldigt lite grepp in på upploppet. Delia de Pomerö kommer om en sista allvarlig fråga. 50 meter kvar till mål. Det är Frankrike. Det är Delia de Pomerö och Erik Raffel som har kopplat greppet. Delia de Pomerö! Det blir fransk seger i Paralympiatravet i år. Delia du Pomerö med Erik Raffin är det som vinner ett häftigt travlopp, Lennart. Ja, verkligen. Och vi pratar ju om före, man vet aldrig vad man har Örjan. Då fick han fart på Husu från början och kunna hålla ut. Ekuri det som ramlade ihop helt. Och Björn slutade köra med en i och för sig. 400-500 meter kvar. Men vilket lopp det blev. Eitos Kronos gick på upp och bort till långsidan. Och där bakom smög Delia du Pomerö med. Och avgjorde då väldigt säkert. Det var ett härligt lopp. Och Eitos Kronos gav sig aldrig riktigt. Men var ändå klart slagen. Ett riktigt bra lopp var det. Verri Kronos närmade sig. Ja,